Hej och välkomna till den här videon om Clash of Clans, The Clan Games. Och jag spelar i, ska vi se här, Sweden Elite X. Och vi är, ja vad ser man det, vi är 44 nu, det är många som har hoppat av. Fast vi har ganska bra klan, det är många som är i Legend Leagues. Jag tänkte visa min bas. Jag har börjat förbättra muren. Och som ni ser så har det börjat bli fällor. Jag uppgraderar och Billers hatt. Jag har det här kvar att uppgradera. Plus fällorna då. Ja, det är det ni ser där. Så det är lite till på Builders hatt och 3 Archer Towers. Det är Clan Games och vi har tagit till nivå 5 då. Det är Clash of Array. Eller vad heter det? Det står kanske att det heter. Vi ska se här. Nej, det står ingenting där. Vi kan kolla här. Clashiversary Clan Games. Så det är en nivå till. Det blir Dark Elixir och sen snabba upp uppgraderingarna. Det är 3 stycken totalt och sen en uppgraderar. Blir klar med en uppgradering. Vad som helst och jag kommer uppgradera min Barbarian King. Det man ser här är att jag har uppgraderat alla heroes förutom Barbarian King då som är prioritet. Ja, det är den enda som är kvar ju. Och sen har jag petsen här och där har jag uppgraderat hunden till högsta. Och sen har jag Unicorn, Mighty York 5 och sen Electron går upp till 7an där. Jag vet inte riktigt hur jag ska prioritera men jag tror jag uppgraderar Ugglan så den blir till högsta. Så när det bara 2 kvar där. Så det går bättre och bättre. Om vi kollar vår ranking. Top players. Det kommer ju en ny bas innan jag tittar på det där, men snart så är jag på toppen på alla defenses. Jag är på plats 1789. Och det kan jag förbättra. Jag har börjat med en ny armé. Jag kan kolla på den. Den är lite bara för att jag ska vara med och donera. Men det är Dragon Raid och den nya. Lite ballonger och då Lava Dog. Eller Hound heter hon ju förresten. Vi ser vad den heter. Lava. Vi ser här. Och den är inte uppgraderad till Hound heter hon ja. Det är märkt att de har döpt den till det. Jag tror det var en dog. Alltså en hund. Så förvirrat. Ja. Lava Hound. Det är en väldigt bra armé. Nu kan jag inte attackera för jag har inga attacker kvar. Kan jag visa att den går till flyg, air defenses. Och sen har jag då de här Dragon Raiders som slår ut. Och sen kör jag en blip. Jag är beroende av donationer med ballonger då, som tar townhallen så blir det sämst en etta då, men oftast får man en tvåa då. Sen har jag heroesen som mjukar upp i början då, och då kommer det vara stor skillnad när jag har fått upp 80 typ av Barbarian King. Den tar ju väldigt mycket defenses beskjutning. Ja. Så det var lite, och sen har vi här då The Clan Games nu. Och väldigt snart, om 9 dagar är det Clan War League. Då ska jag vara lite bättre på att uppdatera hur det går. Vi var så nära och
ta oss upp en division förra gången. Det var på procent. Nej, det var inte procent. Vi fick en förlust i slutet där. Tack, Kay.